Ja, då ska vi se Jussan. Ja, med en kvar. Oj, ja, jag flirar väl och vältar alla på något vis. Diana. Över 200 inför sist, med sista slaget. Ja. Ja, Victoria var inte nöjd med det där slaget. Sandra fokuserar. Kommer den hem? Ja då. Och Anna sätter den till. Ja, det svänger bra för Jenny. Och hon får hem den där. Längst ut, Kajsa. Ja, plockar det där. Viktigt, viktigt. 1,89 Filippa. Ska vi säga 2,35 Diana. Ja, och Rebecka är ju inte klar där än. Då har hon 1,99 inför sista där. Ja, och då är det tekniskt fel igen på 17. Ja, det var ju som 17 var den jäklas kan man säga. Nåväl, vi tittar på de andra banorna under tiden. Först upp Frida att plocka väck det här. Bör hon greja? Ja då. Så, och då har vi ett litet break i spelet. Jossan försöker, men det vill inte ge sig. Ja. Just nu ser det här ju dessvärre ut att gå åt en 1-4 runda. Betyder lite nederlag för hemmatjejerna. Det blir till att ladda om i tredje istället. För det här. Men än så länge är det ju ute kvar. Det går att göra någonting eller försöka åtminstone. Allt kan ju hända. Dock är ju Kaliber oerhört starka. Ja, den hade Victoria där. Men helt klart ska de ge det här chansen ändå. Direkt där från Therese. Här ni, har man två där ihop med Sandra. Och då ska vi se om... Kan man ha de här tre banorna kvar. Och vi ska se vad som händer. Ja, först utan lämnar Victoria tomruta. Sandra fäller ett hål där i slutet. Och det är tre stycken där. Kan man komma tillbaka och vända den. 21 back är man. Och vi kan ut för Kaliber. Nej. Det var
som strikar här. Då är det Lisa som ska upp och även Therese. Therese 2.10. Josefin Linderoth 2.05. Kryss från Jenny, dubbel. Täckt för Frida också, bra. Och får vi se här. Ja, den bryter igenom Lisa. Får allihopas. Ja. Jolin. Ni sätter en vikt där. Gäller att inte släppa den precis. Anna, ja, det verkar låsna lite för tjejerna här i slutet. En del krus att komma med. En till för Jenny. Tre. Ja, det är som man säger, det är ju bättre sent än aldrig. Isa. Ja, den slipper du ju att slå på Jolin. 2.14. Annie, en till. Tre stycken. Ja, det är ju viktigt på den. Ja, Anna Andersson. En kvar. Kan stanna på 1.91 med spärr. Lisa. Ja, sju. Och Anna sätter den där, ja. Ja. Annie, bra spel. 2.01. Och ska vi se här. Då är det Jenny upp här och Victoria. Ja, då ger det ju faktiskt Sandra en mycket god chans. Ta nu denna, Sandra. Men. Nej. Sju. Ja. Ja, gäller att täcka den i alla fall. Kommer inte att slabba vikten och den drar Victoria. Ingen där inte. Ja, jag kan inte så glad i heller. Nej, förståeligt. Ja, det är ju chans för Sandra att gå på täcka och samtidigt sätta in till. Gör du det? Ja, visst täcker du den. Mycket bra. Det gäller det vara iskall. Och om vi tittar på Victoria längre bort, Kaliber 1.58, inte så värst mycket. Anna Andersson 1.91 som vi sa och Frida, hennes kollega, 1.64. Och vi väntar på sista slaget här, vilket kan vändas av Sandra naturligtvis. Vi gillar när det är spännande. Och vilket det är där. Ja, Sandra gör det, Sandra gör det. Fantastiskt, Sandra. Ja. Precis som jag sa innan, det är därför hon förtjänar vara den här tjejen som gör det. Nåväl, TDC drar igång och en 2-3-ställning i denna